Visst, motiverande samtal vet vi att det kan hjälpa många personer. Vi vet att det kan hjälpa oss många gånger att kunna ha olika sorts samtal och underlätta både för personen och för oss. Men hur kan vi göra det mer tydligt? Och då kom in i bilden tydliggörande pedagogik. Och vad är motiverande samtal? Man kan tänka på det här. Att det finns olika sätt att prata på. Det finns olika sätt att ha samtal. Jag vet inte hur det är för er, men när jag lärde mig om det här med samtal, att ha ett samtal var väldigt mystiskt. Det var att det skulle vara inom vissa ramar, det skulle vara på ett visst sätt. Men det som jag inte lärde mig på den tiden som jag pluggade, det var att ett samtal kan pågå vad som helst, hur som helst egentligen. Och vad menar jag med det här? Många gånger, våra klienter, våra brukare, tar inte så mycket att bara sitta. Men vi själva är så begränsade att för att ha ett samtal måste vi sitta tillsammans. Men varför inte ta en promenad? Varför inte prata, ha ett motiverande samtal när man gör något annat tillsammans? Det blir mycket mindre dramatiskt. Och ni vet som det är, framförallt med ungdomar, och inte bara, men många gånger med ungdomar. Så fort vi säger, kom, vi ska sitta oss ner och samtala eller prata. De får kalla kårar. Om vi säger, kom, vi ska spela fotboll, vi ska göra något annat. Och utifrån det som kommer har vi ett samtal. Det händer andra saker. Många gånger de bästa samtal kommer på det här viset. Men då behöver vi själva öppna oss och tänka, varför inte? Om det hjälper mera. Och visst, ibland kan vi tänka så, jag kanske kan inte ha ett motiverande samtal så att personen är helt motiverad efter det här samtalet. Men däremot, jag kan så ett frö och natt fortsätta prata tillsammans och fortsätta tänka på att kanske det skulle kunna vara något om och så vidare och så vidare. Men återigen, och det här handlar inte om klientens svårigheter, det handlar mest om våra egna svårigheter. Om våra egna föreställningar om hur saker och ting ska vara. Därför vill jag säga att samtalet kan se ut så där som i den här bilden. Det vill säga väldigt komplicerat, väldigt svårt. Eller det kan se ut också så där. Det kommer och går, det är inte det enklaste, men samtidigt är det inte det svåraste. Men då det är det här att tänka, hur kan jag anpassa mitt språk? Hur kan jag öppna mig för att bemöta personen? För att det är det här att man kan försöka ha väldigt tydliga ramar. Men ibland det räcker med att man frågar. Hur vill du att vi ska sitta? Vad är det som underlättar för dig? Vill du skriva? Vill du spela in i din mobil? Vad vill du göra? Och då kommer man väldigt långt. Arbetar ni med brukare eller klienter som inte har tillgång till det verbala språket, då kan man fråga personalen, man kan fråga anhöriga, andra som vet. Nej, men för Dali fungerar si och så, för Mohammed fungerar si och så. Och då, okej, vi vet att det kan vara annorlunda. Men så då kan vi be om hjälp många gånger. För att se, när ni känner, nej, med det verbala språket fungerar inte ens. Titta på vad personen gör, hur personen reagerar. För att det här kan vi se väldigt lätt. Reagerar personen på det här viset, då det visar att ja, vi hittade en igång. När personen reagerar inte alls, eller när man ser att man undviker med kroppsspråket, eller, då vet vi, då får vi kunskap. Det här är det bästa, det här är det som vi drömmer om, att ha sådana samtal.
Det börjar jättefint med lugn och det slutar jättefint och lugn. Och då såklart, jag kommer inte kunna lova er att med motiverande samtal kommer alla era samtal att se ut så här. Men vad skulle vi kunna göra för att närma oss lite mer till den där? Inom motiverande samtal har vi det vi kallar för förhållningssättet. Förhållningssättet består av olika delar. Det första är att samarbeta och utforska. När vi tänker på autism, när vi tänker på ADHD, vad är det som vi kan tänka på? Det handlar i första hand att tänka på och forska hur personen upplever sina svårigheter. För att många gånger, vi kanske vet redan väldigt mycket om diagnoserna. Och vi tror, jag vet precis vad personen upplever, vad personen tänker. Men ibland glömmer vi att fråga. Ibland utgår vi alldeles för mycket, enligt jag, utifrån en diagnos. Istället för att fråga personen, hur påverkar din diagnos dig i din vardag? Och hur påverkar din diagnos när vi ska träffas nu och prata tillsammans? För att det handlar väldigt mycket om att kunna se på vilket sätt personen upplever sin diagnos, vilka svårigheter personen upplever, och då i samtal med personen försöka göra vår bästa. För att annars, återigen, ett problem som vi har många gånger är att ibland tänker vi för mera etiketter. Vi tänker att Asperger, då ska jag göra si och så, jag ska inte göra si och så. Men hur påverkar personen i vardagslivet när man möter andra utifrån sin diagnos? Och den där är saker som ibland vi frågar inte. Vi tar för givet. Så det är ett tips många gånger, framförallt när vi kan känna oss lite osäkra. Vad är det? Återigen, om personen inte kan berätta, då fråga andra som är i kontakt med personen. Det här med accepterande hållning handlar om att i den mån som det går betona personens autonomi. Med autonomi menar jag personens rätt att bestämma själv. Såklart är det inte alltid möjligt, för att ibland personen kan utsätta sig för fara bara för att man inte vet, för att man inte kan. Och då såklart, i sådana situationer handlar inte om att göra det, utan det ska vi göra andra saker, sätta en gräns eller något annat. Men tänk att i vardagslivet, det är enorma mängder med saker som personen kan välja själv. Och som kan öka livskvalitet många gånger. Problemet är återigen, och det här är någonting som kännetecknar motiverande samtal, som är att det handlar väldigt mycket om att vi själva ska vara uppmärksamma. Och att mellan olika saker som man kan välja i situationer, i stunder. Och framkallande av personens egen motivation, det här låter alltid jättefint. Men hur tusen gör vi rent konkret? Tänk i situationen, vad är personens behov? Och då har vi det som vi var inne på, att forska. Vad kan det vara? Kom ihåg, har vi inte tillgång till språket, då vad är det som personen visar med sitt beteende? För att där har vi enorma mängder med signaler många gånger. Eller vad är det som personen har som mål som skulle vilja uppnå? Och vi vet att just våra klienter, brukare, ibland svårigheten kan vara att de vill ha eller göra saker som kanske kan vara lite svåra att göra. Och ett tips där är att fråga, okej, Kalle, du vill bli astronaut. Och vi tänker att det kan vara lite svårt kanske. Men det är våra egna värderingar. Det är vårt egen tyckande. Och för att inte behöva på något sätt dela andra drömmar, en fråga kan vara, vad kan vara allra första steget för att bli astronaut? Och kanske kan vi säga, jo,
att läsa engelska. Det skulle jag vilja. Och så sa att livet är så fantastiskt att vi vet inte. Kanske i framtiden, kanske kan det lyckas övervinna sina svårigheter. Men det som är centralt är att ibland målet för mig är inte det viktigaste, utan att vi kan hjälpa Kalle att finna sin glädje i vardagen. Och den där tanken ger glädje. Varför inte? Hur tjejer kan det vara många gånger att de vill bli modeller eller de vill något annat? Okej, det är samma sak. Vad skulle du kunna göra just nu utifrån dina förutsättningar? För att åtminstone så att du är på väg någonstans. Och framförallt det viktigaste, man gör någonting som kan ge lust, glädje, som kan vara någonting som man uppskattar många gånger utifrån sina egna önskemål. Och välvilja, det handlar väldigt mycket om att vilja den andras bästa. Och rent konkret, hur skulle man kunna göra den här? Inom motiverande samtal har vi det som vi kallar för att be om lov. Vad menar vi med det här? Att inte någon som är möjligt, vi ber om lov att är det okej om vi pratar om? Är det okej om jag kommer med ett förslag? Är det okej om jag informerar dig om? En begränsning som den här B-omlopp har är att många gånger vi behöver ge en viss typ av information. Eller enligt lagar, enligt rutiner. Då är det inte så att personen kan välja så mycket som helst inom en viss kontext. Rekommendationen då är att rama in istället. Men för att såklart, det skulle inte vara så bra om jag säger, kan jag berätta för dig? Och du säger, nej, jag är inte den lilla minsta intresserad. Ja, men jag måste. Då, precis. Utan om det är så att ni måste ge en viss typ av information, då är rekommendationen att rama in. Men återigen, att be om lov är otroligt hjälpsam. För att personen kan bestämma själv, vill jag eller inte? Vill jag lyssna på dig eller inte just nu? Många gånger, om man gör två olika saker. Den ena be om lov och den andra betonar, men såklart det är du som bestämmer. Jag kommer att ge dig ett förslag, 2 förslag, 3 förslag beroende på hur mycket förslag personen kan ta emot. Men såklart, det är du som bestämmer vad som passar dig bäst. Eller om överhuvudtaget skulle du vilja göra någonting av det här. Och då, det där är ett otroligt bra sätt att förebygga motstånd. För att personen är inte tvingad. En annan sak som kan vara väldigt intressant att tänka på är den här. Ibland är vi väldigt bra på att fråga, ställa frågor. Det gör vi många gånger. Men vad är vårt problem många gånger? Vi lyssnar inte på svaret. Vad skulle du vilja göra? Jag vet inte. Men jag vet precis. Den här skulle hjälpa dig och den här är jätterolig. Vi kan bla bla bla. Det finns forskning som visar att vi avbryter varandra efter 11 sekunder. I övriga fall, så tänk när vi är bekymrade, när vi vill den andras bästa. Då såklart att det går snabbare. Och framförallt, många av våra klienter kan ha lite fördröjning i sina svar. De vill svara, de kan svara. Men det kan ta lite tid, för att ibland behöver man sortera. Jag behöver svara rätt här. Men vi får ångest. Och när vi får ångest, då bryter vi. Men jag vet precis, den här kan hjälpa dig. Och kom ihåg, det gör vi med den allra bästa välvilja. Problemet är att resultatet är inte det som vi önskar oss. Vi vill alla att våra klienter ska vara delaktiga, de ska trivas. Men många gånger återigen, vi bidrar till att det här inte händer på det viset. Sen att utforska problemet handlar om att se vad är som det här handlar om.
Och då jättegärna återigen fråga vad är det som händer, på vilket sätt, och att personen ska kunna svara på det där. När det går rekommenderar vi att undvika att ge råd. Varför? Vad är grundantagande bakom det här? Att tänk på till exempel ni funderar just nu på att dricka mindre kaffe. Och tänk på att jag är kaffeexpert just nu. Och då kommer jag och säger, vet ni vad, kaffe är väldigt dåligt för hälsan. Från och med nu ska ni sluta. För att ni producerar mindre, ni sover sämre, så kaffe är inte någon bra idé. Så från och med nu sluta med det. Hur många av er skulle göra som du säger? Ingen. Precis. För att en grundläggande behov som vi alla människor har är att bestämma själv. Jag dricker kaffe om jag vill, annars dricker jag inte kaffe. Och då kommer här en person som är expert och säger du ska inte, för att jag vet bättre än du. Det är det som jag förmedlar indirekt. Och då väcker det väldigt mycket motstånd. Men såklart, när personen inte kan ta ett beslut, då får vi erbjuda alternativ. Men kom ihåg, det sättet vi erbjuder alternativ är också väldigt, väldigt relevant. Och sen det handlar om att kunna samarbeta kring det här. Okej, vad skulle jag tänka på? Om personen säger, jag vet inte. Och ni ser att det finns svårigheter, då såklart ska man kunna ge ett råd, ett förslag. Men kom ihåg, det viktigaste är då att forska hur personen ser på det. För att det är inte någon tillfällighet att det finns enorma mängder med hjälpmedel där ute som aldrig används. Man tillskriver kanske många gånger hjälpmedel, åtgärder, saker med all välvilja till vår målgrupp. Och sen händer det inte så mycket. Och eller många gånger kan vara en del av det här att man inte forskar tillräckligt om den här personen är verkligen intresserad. Har den här personen resurser för att använda sig av den här, blir den här personen? För att det är då när vi kan också göra andra saker. Kunna säga okej, nu kan vi ta beslutet eller inte. Utan ibland är det vi som tycker att det här skulle passa dig väldigt bra. Fine. Men vi forskar inte så mycket vad personen själv vill. Och sen, återigen, när det går, jättegärna att betona att personen kan bestämma själv. Vi tänker på hur ska man kunna använda sig av motiverande samtal vid autism, funktionsskillnader, lagövervakning. Ibland är språkliga svårigheter, för att språkliga svårigheter kan vara för att man har en kognitiv svårighet, men det kan också vara, jag tänker nu på alla nyanlända nu för tiden, som inte har tillgång till språket. Och då det handlar återigen om att anpassa. För att förhållningssättet kan användas, däremot verktygen såklart måste vi anpassa. När personen inte har tillgång till språket eller de kognitiva funktioner är annorlunda nedsatta. Och här har vi, som jag var inne på, förhållningssättet kan användas oavsett. Däremot, de olika verktygen som ingår i motiverande samtal behöver anpassas. Och det är det som vi beskriver i boken. Hur vi illustrerar med olika exempel, vi illustrerar med olika dialoger om hur dessa olika verktyg kan användas. För att, vad är grundantagande här? Vårt eget sätt att bemöta en person kommer att bidra till att personen kan ta till sig olika åtgärder, olika förslag, olika saker som kanske kan behövas göra. På det viset, motiverande samtal är ganska unikt i den mån att man betonar väldigt mycket. Visst, klienterna, brukarna har svårigheter. Men det är inte det i sig som är problemet många gånger.
utan hur vi bemöter dessa personer. Och det för mig är väldigt hoppfullt, för att det säger oss att okej, om det finns den här personen framför mig har ett konkret svårighet, då det handlar inte om att sätta etiketter. Svårighet, jag kan inte göra någonting. Utan precis tvärtemot. Vad består svårigheterna? Aha. Hur skulle jag kunna närma mig? På vilket sätt? Kan jag konsultera klienten? Kan jag, eller om klienten inte kan beskriva, kan jag på ett annat sätt säga hur jag kan bidra? Och sen, det här när vi bemöter personen annorlunda, då kan öka sannolikheten för att det händer också andra saker. Framförallt dessa saker som gör oss väldigt frustrerade många gånger. Min klient, min brukare har de flera svårigheter, men jag kan inte nå personen. Och då, på vilket sätt? Jo, ändra gärna ditt eget förhållningssätt, ditt eget sätt att agera. Prova dig fram. Kom ihåg att vi har också en begränsad kapacitet, förmåga att kunna se alternativ. Många gånger säger vi, jag har provat allt och det fungerar inte. Kom ihåg att det är omöjligt att vi provar allt. Vi provar det vi kan. Därför det kan vara många gånger ett otroligt bra hjälpmedel att fråga andra. Hur gör andra? För att det hjälper oss att säga, okej, framför en klient här, jag kommer inte på någonting. Men om jag håller mig öppen, då börjar jag fråga andra kollegor, andra personer, hur gör de? Då kan jag hjälpa mig själv att prova. Okej, och inte köra på att det måste vara på ett visst sätt, utan jag provar. Kan jag närma mig på det här viset? Och vem är det som kommer att avgöra om det fungerar eller inte? Klienten. Om man närmar sig, fine. Och nej, fungerar inte. Nej, det jag gör just nu fungerar inte. Så jag måste göra något annat. Men det är väldigt mycket att vara öppen, att kunna fråga, att kunna ta till sig olika kunskaper, olika saker många gånger. Och nu skulle jag vilja, vi har några minuter, vi har 5 minuter. Så skulle jag vilja att ni ska diskutera med varandra en kort stund. När ni berättade om de här sakerna, vad skulle ni vilja använda er av med era klienter i era situationer? Hjälpa med den personen som sitter bredvid, bara några minuter. Varsågod. Okej. En liten present igen. Det är en påminnelsekort som finns där. Så innan ni går, om ni skulle vilja, ta gärna ett exemplar som räcker för alla. Och det som är syfte är att om ni skulle vilja ha en liten påminnelse om vad motiverande samtal är för något, då kan man ta fram kortet och kunna helt enkelt läsa och minne gör resten av jobbet. Och samtidigt, det skulle vara jätteskönt om från och med nu, varje gång ni ska prata med någon annan, tar ni fram kortet. Hur var det? Nu ska jag använda, vänta en stund och så. Jo, litteratur. Har ni här om ni skulle vilja fördjupa er? Det finns där. Presentationen kommer att vara på hemsidan. Så presentationen kan ni ladda ner helt kostnadsfritt. Här har ni några sajter om ni skulle vilja titta på filmer, läsa mera, fördjupa er mera. De finns där också. Och, förlåt! Tänk om min kollega Anna ser mig, jag går bara och springer. Och har ni frågor, har ni funderingar, tveka inte och mejla och fråga. För att
Det finns massor med artiklar, det finns massor med saker om EMI och autism och ADHD. Om jag inte kan, då kan jag konsultera andra som har mera kunskaper än jag och kan bidra jättegärna. Så tusen tack för idag och ha en jättetrevlig kväll.